När man lagar mat med kaffekokaren så mycket som jag gör. Så du lagar rätt mycket på plattan här. Och då kan jag ju tycka att den är perfekt att göra plättar på. Plattar, plättar, lite sådär. Det är fel kaffekokare vi har. Fast, ja, denna kan vi inte ha. Till min plätta som jag ska göra idag tänker jag servera en egengjord sylt. Men vi börjar med sylten. Tänker jag bara freestyla lite. Paket frysta bär, lite socker. Blanda runt detta lite grann bara. Oops. Då ska jag hälla i en liten skvätt vatten bara. Sådant. Så får vi se hur det blir. Oj, vad kladdigt det blev. Nu har vattnet bryts igenom och jag vill blanda det. Vissa bär är väldigt stora. Krossar sönder dem lite grann. Får lite, lite mer bär. Så går det när man ska höfta. När man är en ovan höftare. Så. Tänker jag låta detta stå en stund. Under tiden så kan vi förbereda plättsmeten. Jag har ju ägg här för ett helt kompani. Men jag tänker bara göra en plätt. Det räcker väl. Jag orkar inte göra det mer. Men då har jag mjöl här. Och salt. Mjölk. Så att det blir en jämn smet. Och till sist ägget här. Och har ni något förslag på vad jag kan göra med resten av äggen så är det bara att kommentera. Jag kan den vila här tills sylten är färdig. Och sen ska vi grädda plättar. Bara lite smör här. Nu har nu plattan blivit riktigt varm här. Så tror jag att jag kan vända på den här. Första plätten brukar alltid bli lite sådär. Jag tror, ja, kolla. Den blev bra. Och nu ska jag visa hur man vispar grädde faktiskt på en kaffekokare. Då tycker jag att denna är färdig här nu. Det har ju tagit ungefär en halvtimme, 40 minuter. Den kan ju gräddas lite till, men äsch. Vi kör. Sylten. Grädden som jag vispar på kaffekokaren. Och så hade jag ju några bär över här som jag kan toppa kanske lite. Det är lätt att göra en perfekt plattformad plätt. Lite knäppt så. Nu ska jag nu hugga in.